Jaha, Kristoffer Blid. Torsk mot Kumla på straffar. Kort kommentar om matchen. Nej, det var en riktigt dålig match från start till slut. Så det, man får lära sig av misstagen och gå vidare. Ja. Det är tur att det är en träningsmatch. Så att det inte är i serien. Du är lite gammal i gamet här på Division 1. Hur står vi oss mot Division 1-lagen hittills, tycker du? Jo, men jag tror vi står ganska bra, tycker jag. Vi har ju, man får tänka på att det är ett helt nytt lag och det är två spelare från förra året. Och det tar ju ett tag att spela ihop sig. Jag tror att det kan bli riktigt bra i slutändan. Man måste ha lite tålamod och köra hårt. Jag tror att det ska lösa sig bra. Ska vi vara bättre just nu än Division 1-lagarna? Nej, det behöver man inte vara. Alltså, som man sa, det är ett nytt lag och ibland kan det ta lång tid innan man klickar ihop rejält. Men jag tycker ändå att vi är ganska bra bakåt. Nu rann det till i slutet, men annars har vi inte släppt in så mycket mål. Så det är bra det. Men man behöver inte vara bra nu. Men det är inte nu vi ska vara bra. Först ska vi ta oss förbi första serien, sen ska vi vidare därifrån. Så att bara köra. Jag nöjer oss med, så med det. Men, jag får tacka så mycket för telefonsamtalet här. Förnyade säsongsplatser. Men, har du även ringt runt och försökt att få andra och boka säsongsplatser, så att säga? Eller var det andra som gjorde det? Nej, det var andra som gjorde det. Jag ringde bara, jag var sist ut, så jag ringde bara tacka. Okej. Hur har det gått, vet du det? De här som har de lyckats få? Jag tror att det var, man fått några. Tror jag. Faktiskt. Det känns som att det är bra respons. Det är många som är glada att vi gör det. Liksom. Ringer och pratar lite. Så det är kul. Jo, det har jag förstått. Sen även har jag märkt att det är, många är glada att det är många på, i laget som liksom är med på Twitter och peppar och så här. Hur ser du på det? Liksom? Jag tycker det är bara roligt. Jag har ju äldsta gubben Bratten med. Han är ju mest på alla. Nej, det är bara hänga på. Ja, han har kommit igång riktigt bra. Nej, men jag tycker det är roligt. Jag tror fansen vill ju bli glada av det också. Ja, men kanon. Vi är jättenöjda sådär. Ja, kanon. Ser vi framåt.